stockholmarna är ju intresserade för skolan. Sagan om pinnmannen. Det var en gång en vacker skog långt, långt uppe i norr. Här var alla tallar väldigt ståtliga, långa och raka. Och den var fylld med vacker fågelsång. Längst bort efter grusvägen låg också ett vackert gammalt hus. Och i det huset bodde en fiffig och vacker gammal man. Henning hette han. Ja, han hette också Skog och Kvist. Skogkvist. För det var just det som han älskade mest. Skog, kvistar och pinnar. Nu ska ni få lära känna denna, ja, levnadskonstnär, Henning Skogqvist. Skogarnas konung. Mot husväggen hade Henning en stege med mjukt skumgummi lindat högst upp. Han går så runt i sin skog, reser den försiktigt mot tallarna för att inte skada barken. Och sen bryter han för hand av de nedersta torra grenarna. Han stamkvistar för att släppa in mer ljus i skogen så att den ska växa bättre. Och nu ska ni få höra vad han gjorde med alla kvistar, pinnar och plankstumpar som han samlade ihop. Välkommen till Hennings pinnfabrik. Direktör, pinnklyvare, lagerchef och konstnärlig ledare, ja det var Henning själv. Här på farstukvisten och inne i köket ligger själva pinnfabriken. Tillverkningen är miljövänlig, ja, liksom allt som Henning gör. Ingen elektricitet används, inga maskiner, bara handkraft. Pinnarna förpackas sen i tomma mjölk, fil och kaffepaket. Ja, i trälådor, plasthinkar och plåtburkar och ja men ta ett korvskinn om du har något liggande. Pinne blir på pinne. 37 blir 268 blir 1412 blir 11993. Det slutar aldrig. Pinnar, pinnar, pinnar. Henning vill ju inte vara arbetslös. Det sa han många gånger. Ni vet, här uppe i storskogen i norr så är det ljust alla sommarnätter. Då vilar Henning ibland en stund sent på förstukvisten, eller bron som man säger här uppe. Och utan tv så passerar livets alla minnen förbi här på gårdsplanen. Nu ett romantiskt minne, en kärlek, en förälskelse. Och det är just då, just nu, som man vill leva för evigt. Har man som Henning levt i 84 år, då vet man meningen med livet. Men det går liksom ändå inte att förklara med ord. Men svaret finns någonstans i allt som du upplevt, tänkt och trott.
Svaret finns där, men ändå inte. Varje kväll är minnenas kväll. Släkt och vänner på besök. Men vart tog alla vägen? Potatisen är snart klar i Pärlandet. Lingon, blåbär och hjortron ska plockas och syltas. Stoppa tiden. Snälla någon, stoppa tiden. Bättre än så här blir det inte. Sommarkväll och allt. Nu ska vi plocka bär i storskogen. Vi går en bit efter grusvägen bara. Henning hade en bär- och syltfabrik också. Sandaleländet som bara glappar. Skogen är full av bär. Det finns lika många bär som det finns pinnar hos Henning. Lingonflickor och blåbärspojkar. Pannkakan, glassen, palten och smalan Edin är räddad. Om du har ett hus i skogen så kommer kanske en skogsmus och hälsar på ibland. Gör då som Henning. Ta en gammal pinnräfsa och schasa ut den. Och är du rädd om räfsan så går den heller aldrig sönder. Och går den sönder, ja, då lagar du den. Plåtbitar och hockeytejp. Nästan 30 centimeter liksom, växte så. Jag tar ut 24 centimeter. I en skog blir många småtall och många grenar krokiga av snörika vintrar och av väder och vind. I storskogen bor det många kloka gummor, men också många kloka gubbar. Henning böjer helt enkelt bara tillbaka det som blivit krokigt. En rak och fin skog med bara handens kraft. Ja, vilka små mirakel kan inte en enkel hand göra? Bra gjort, Henning. Till och med stockholmarna är intresserade för skogen. De har ju plantat när de kommer på sommaren. I vilken bank har du dina pengar? Henning hade sina pengar i skogsbanken. Så här gör man en avgiftsfri insättning. Diska ur din tomma syltburk. Lägg dina pengar där i. Gå sen till ett stenröse i storskogen och göm burken under några stenar. Där ligger de säkert tills du behöver göra ett uttag. En gång hade dock skogsmusen gnagt upp gummitätningen på en insättning, så regnvatten hade trängt in i burken och blött ner alla sedlar. Men inga problem, det är bara att lufttorka dem på en tvättlina i köket.
Behöver man en klocka för att mäta tiden? Eller räcker det med droppet från en istapp? Eller flyttfåglarnas fara och komma? Så här sa Henning en gång om Hebret. Ja, den där kulturbyggnaden, Hebret, det är många som har velat köpa och ta hem den och vända den mot solen och såga upp fönster. Men jag är då rädd om byggnadens liv. Mer än mitt eget nästan. I några sagor finns det tre gummor. Och det finns det även i denna saga. Det är Hennings mor till vänster med sina systrar. På bron, mötesplatsen, världens mittpunkt. Ni anar inte hur många fina samtal, hur många skratt och hur många bullar som doppats i kaffet här i solsken. De här kvinnorna blev väldigt gamla alla tre och Hennings mor som fick frågan hur kom det sig? Hon svarade långfil och svalt inne. Till slut blev Henning så gammal att han fick flytta till ett äldreboende. Och där levde han lycklig i många, många år. Och vänner och bekanta fortsatte att komma och besöka honom. Om Hennings far, Gustav Skogqvist, skrev han en gång så här. Den som en gång blivit i tillfälle att stifta bekantskap med Skogqvist funna i honom en sån god kamrat att de aldrig kunna glömma honom. Varför det ofta, efteråt, komma långa vägar för att återhälsa på. Och så kan vi säga om Henning också. Att vi har i honom funnit en god kamrat. Alltid omtyckt av alla. Man lever och man dör. Ja, så är det bara. Så när skogarnas konung, Henning Skogqvist, dog. Då dog också hans fina hus. Henning begravdes och det gamla slitna huset, det brändes ner. Nu har brorsonen byggt en fin timring på platsen. Men titta, står där inte en krokig liten tallplanta och bara väntar på att någon ska komma med en hjälpande hand. Ja, och så var denna saga slut. Men märk, detta var en sannsaga som här berättats. Tänk och lev som Henning, och jag vet att ni blir lyckliga i alla era dagar.